Oj, gud vad mörkt. Men god morgon om ni kan se mig. Här är jag, Emma igen. Men ska vi dra upp lite grann bara här nu medan vi köter? Det spelar någon längre roll. Lite så här kan vi dra upp. Det ser ut att vara en grå dag där ute. Om ni kan se. Hoppas att jag fokuserar där, jag vet inte. Ska jag... Här är jag. Oj. Okej. Vi tar filmen lite så här så att man kan inte dra från detta hållet. Men hur mycket vill jag dra upp egentligen? Jag måste dra upp så mycket. Men här ser ni Göteborg nu. Jag måste dra upp mer, okej? Okay? Fan, det ser gärna blött ut där. Men det såg att det skulle vara molnigt. Igår när jag kollade så. Men sånt kan ju ändras. Men okej. Okay. Nej, jag vill fan inte dra upp nu alltså. Jag får typ panik. Alltså jag gillar idén med det här stora fönstret, men jag känner att det här, att, men gud vad märker det, att det här är en för låg våning för att liksom ha öppet, alltså man ser in liksom, om den ger, vi tänder lite. Jag kan vinkla upp sen när jag har klätt på mig kläderna och är redo att gå liksom, då kan jag ta och öppna upp så ni får se utsikten igen här. Men klockan är typ lite över 8, typ 7:05 tror jag. Så vad hände sen igår? Jag vet inte, jo men jag gick ju och la mig sen efter jag hade gjort mig i ordning. Fast jag låg jättelänge med telefonen. Jag tror jag la ner telefonen typ 10:40 eller någonting. Alltså jätte, gud vad länge jag höll på med den. Jag tror den var typ 10:40 eller något. Och sedan, ja men sen så somnade jag nog ganska snabbt, tror jag. Och sen så vaknade jag strax innan 6 tror jag, men jag valde att typ bara ligga och blunda eller så här. Bara ligga och dra i typ 20 minuter innan jag tog upp telefonen. Jag gick inte upp utan jag tog bara upp telefonen. Och då låg jag med mobilen superlänge. Fram till typ för en halvtimme sen, då tog jag fram datan. Eller jag gick fram till kameran för att, okej, nu drar vi igång vloggen. Men då kom jag på att jag hade inte rensat minnet på kameran. Och jag kände att det är lika bra att göra det nu liksom. Så att, plus jag hade inte kollat datan. Fast jag kan ju typ kolla det mesta på mobilen som jag kan se på datan. Alltså lite så. Men jag kan se grejer lite mer detaljerat på datan. Typ kommentarer och så på YouTube. Enklare att se exakt hur många prenumeranter jag har på YouTube så. Datan är väl lite mer intressant på det sättet. Nej men sen så fastnade jag typ. Började uppdatera på Instagram och skit. Fastnade lite längre vid datan än vad jag hade tänkt mig. Har inte gått på toa, det är därför jag går runt lite, jag är kissnödig. Ja. Men hur länge sov jag då? Jag sov typ 7 timmar. Det är väl okej. Okay. Jag tycker att jag vill typ sova mellan 7 till 9 timmar. Då känns det som att jag har haft en frisk sömn. En bra start på dagen liksom, så att, ja men det har jag väl fått nu då, okej? Okay? Så hoppas vi på att detta är en bra och positiv dag. Så vad händer nu? Alltså by the way, någonting jag kom på. Men igår var ju så himla snurrig dag, alltså jag var så borta i huvudet känner jag. Vi hoppas på att det inte, att jag inte är riktigt lika snurrig idag. Men någonting jag känner att jag vill göra varje dag är att ta lite bilder på hotellrummet, alltså till om det fanns då, men jag gjorde inte det igår. Så att alltså, i och med, nu ska jag spela in en hall och i och med det så brukar jag alltid ta lite bilder, men jag får ta ytterligare lite bilder där jag posar här i rummet. Jag menar, jag har ju ett rätt så nice rum faktiskt, by the way. Jag vet inte om jag sa det igår, kanske lite en liten smågrej egentligen, men på det hotellkortet jag fick ut hotellkortet och så la hon ju det i en sån liten pappersficka som man brukar få på hotell. Men hon hade stavat mitt efternamn fel. Jag menar, mitt efternamn var ju garanterat uppe på datan för henne. Men ändå så stavade hon det fel. Alltså hon har skrivit helt fel bokstav. Whatever. Det här, jag får en känsla av att det här hotellet är lite annorlunda jämfört med andra komforthotell jag bott på. Jag tycker även det hotell C var lite annorlunda också. Men det här, alltså jag typ läste lite på den här. Alltså de skriver att de är ett privatägt hotell. Menas det då att de är sitt egna hotell, men sen att de typ kanske bara har kopplat in sig till Nordic Choice verksamhet typ? Eller?
Medan typ Comfort Hotel och Clarion Hotel, de är verkligen typ Nordic Choice Hotel. Eller alltså deras egna hotell. Eller är det någonting sånt? Jag vet inte. För att ingenting här skriker ju Nordic Choice. Och hon, när jag var nere i receptionen också, så frågade hon mig, är du Nordic Choice-medlem? Varför frågade hon mig det? Jag tänkte bara, fan, står inte det på din data att jag är det? Eller alltså, så här. Nej, så att ja, det är väl därför detta är lite annorlunda. Så de har en annan stil på toan och man får en egen tvål och coola handfat och sådär. Nej, men det här är jättenice, men jag gillar det jättemycket. Men så vad händer nu? Jag tänkte gå på toa. Intressant. Hur blev det med tandborstningen igår? Jag fick bara borsta tänderna så här med fingret. Och sen så typ, den tandkräm som var kvar då, tog jag bara jättelite vatten. Och så, alltså förstår ni, gjorde jag så i typ kanske en halv minut. Sen spottade jag. Och efter det så tyckte jag faktiskt att mina tänder kändes lite renare. Men de kändes ju inte superfräscha. Men för mig, alltså att man missar att borsta tänderna en kväll eller en morgon, alltså det är inte hela världen för mig, ärligt talat. Så att jag kände inte att det var så jäkla akut att jag måste gå ner och köpa en tandborste. Det hade varit en grej om jag typ skulle stanna. För nu är jag i Göteborg, så jag hade bara kunnat åka hem och hämta min tandborste. Men vi säger att jag hade bott i en annan stad och jag skulle bo mer än en natt, alltså då hade jag nog gått och köpt en tandborste. Men jag ska åka hem om några timmar och då kan jag gå hem och borsta tänderna. Jag ska gå på toa nu. Är inte det nice här? Jag kopplar bort mig hela tiden. Att om jag vill egentligen kan jag hålla vinkla upp här och sitta och glo ut här och gå och sitta på toan. Så kan folk se mig sitta och skita liksom. Samma sak när jag står i duschen. Jag kan få vinkla upp här om jag vill. Så kan folk få se när jag duschar typ. Hallå. Men jag tänkte faktiskt sitta bakar här. Hallå. Man får la passa på eller? Ja, men vilken bra belysning det var här inne. Så gör vi då. Nej, men jag tänker mig att jag tar ett bad. Jag får passa på. Jag faktiskt börjar tycka, oj, att det börjar bli lite mysigt att bada. Bara man får det liksom rätt temperatur och sådär, så blir det rätt så mys. Så att vi kan höras när jag har kommit i badet helt enkelt. Fastnar den där av sig själv typ. Nej, men det tycker jag är tråkigt. Det kanske bara jag som är korkad. För någonting jag såg nu när jag fyllde upp badkaret lite grann. Kolla de här hålen. Vattnet kommer ur, det ser jättesnyggt ut. Fint i alla fall. Vi ser vad som händer här. Nej, ser ni, vattnet åker ju rakt in. Eller? Eller? Går det? Det ser ut som att det är fyllt med vatten här. Okej, det kanske går då. Oj, man kanske bara måste hitta rätt läge. Men det är jättekonstigt tycker jag det här. Nu låter
Nej. Ja, jag kan väl testa då. Jag är väldigt sugen på ett bad. Det verkar inte som att det rinner något vatten. Det var konstigt flott tycker jag. Okej, så nu ligger jag i badkaret. Det är lite kallt faktiskt. Jag skulle ha tagit varmare vatten. Men jag har gjort så många misstag tidigare då det har varit för varmt. Så det blir så här jobbigt. Nu är det så här. Alltså, ni vet när man har legat i badet i en stund och man börjar känna att ja, nu börjar det ändå bli lite kallt och man känner att ja, nu kanske det är dags att dra upp. Typ så varmt är det nu. Det funkar, men det är liksom så här. Ja, det funkar okej. Okay. Det är ganska nice. Men lite varmare här då. Jag har faktiskt tagit på lite varmare en stund nu. Och jag trodde det blev lagom, men nej, nu börjar jag känna att jag hade velat ta det ännu varmare. Så vad ska jag göra i badet? Jag är lite hungrig, jag dricker lite vatten. Var försiktig här, jag täcker av bubblor som ska skymma min kropp, okej. Okay. Jag ska dricka lite sån här. Så jag får lite energi. Men gud vad bra att det löser sig med proppen ändå. Jag tycker ändå att det var lite konstig propp, men den funkar så jag ska inte klaga. Det känns som att det är ganska mycket dricka. Det är inte så mycket kalorier. Och jag kan dricka den här innan halen. Sen under halen så kommer jag nog fylla den här med vatten. Så det ligger jag. Oh my god. Kan jag fylla den här med bubbelvatten? Jag har en flaska bubbelvatten kvar. Som man fick alltså när man checkar in på rummet. Kan jag fylla den här med det bubbelvatten så blir det kanske lite som Luca Crush typ. Jag måste göra det faktiskt. Nej men alltså fan. Nej, jag hade verkligen velat ha det varmare. Jag har redan fyllt på med så mycket vatten. Jag tror jag använder foten här. Jag tror jag gör lite varmare faktiskt. Det går bara lite mer. Det här är jättemysigt. Vatten blir skitvarmt här alltså. Jag kan inte ens hålla mitt finger här. Det är jättevarmt. Ja, det bara flyter in under röven nu. Ja, det var nice. Och sitta i bilen när de sätter på rumvärmen. Ja, det är jäkla härligt alltså. Ja, lite så känns det bara att det går sud. Jag kanske ska få sluta här. Vi ses när jag har... Nu ska jag sminka maten sen. Vi ses när jag är klar med det. Oj, nu ser jag att det är en lucka här. Ja, nej, nu är det dags att sluta filma. För jag kan inte ta ner benet då tror jag. Man ser vaginan här. Så har den ner någon någonstans att göra sig. Vad fan är detta? När händer detta? Så nu är klockan 20:10 och jag har gjort mig ordning, sminkat mig och sådär. Jättedåligt smink ut på toan, så jag vet inte hur detta har blivit. Skitsamma. Här situationen med mitt finger, jag fattar inte vad det var som har hänt. Och jag har inga plåster med mig. Började först då typ med en sån här bomullspad på såret. Och sen så kände jag bara nej, okej. Okay. För att jag har tvättat rent och allting. Så kände jag bara, nej okej, nu låter jag liksom handen lyfta lite. Så hoppas vi att detta torkar. För hej på Evas sommarplåster, det barnprogrammet. Så säger hon att man inte behöver plåster utan man behöver bara liksom tvätta såret. Och sen så får liksom kroppen skapa sin egna sårskorpa.
Och det är liksom som ett plåster. Och jag minns när, alltså jag har börjat kolla på det programmet igen med Emilio. Och typ i princip varenda avsnitt, jag kommer ihåg någonting från varenda avsnitt i princip. För att jag tyckte det var så intressant program när jag var yngre. Och jag minns att hon sa det då när jag var yngre. Och jag minns att jag började sluta använda plåster då. Men sen så har jag läst artiklar sen dess. Typ, där man typ läser, hon skar sig på ett papper när hon öppnade ett brev. Och så fick hon en infektion och dog. Och sen så minns jag att jag läste om en annan kvinna som typ bara skulle skära upp, vad heter det, typ nätet på en skinka. Så skar hon sig här på handen tror jag. Och så hade hon plåster först och sådär. Och sen så tog hon av den och hon trodde att det var bra. Men då blev det infektion och hon dog. Så att jag är så här vid minsta lilla såra. Så då blev jag så här, tvättade på en gång och sätter på ett plåster. Men jag får lita på Eva då den här gången att det här får funka. Det känns rätt bra nu, det svider lite. Vi hoppas att det här läker av sig själv. Men det kan hända att när jag kommer hem att jag får panik och sätter på plåster ändå. Även om det redan har torkat alltså. Men också jag börjar få den känslan lite att det kanske är onödigt. För att även när jag kollar på Bear Grylls program. Alltså han går ju runt i djungeln och sådär. Visst, vissa grejer är att de sätter upp. Och allting inte är på riktigt. Eller alltså varje situation han får tror jag inte är på riktigt. Men han går igenom massa grejer. Han har ofta massa sår på händerna liksom. Efter att han har gått runt och klättrat. Och han verkar inte bry sig om det eller alltså sådär. Han typ käkar grejer från marken. Det är också en sån grej. Jag vågar inte göra det. Tänk om jag får någonting i mig. Men jag kanske borde släppa lite mer på det. I don't know. Okej. Ja, det var situationen av min hand. Men ja. Jag drar alla igång och spelar in baddräktshalen nu. Och sen när jag är klar med den. Så ska jag nog bara typ kanske. När jag är klar med den kanske till klockan 10:15. Och då tänker jag ta min keso och käka den och kanske sitta lite vid datorn. Jag vet att det är några fans som vill köpa virusar och det går ju jättesnabbt att skicka virusar på hotellet. Så jag ska lära slänga iväg dem. Sen när jag käkat upp keson och sådär så kommer jag packa ihop och dra helt enkelt. Jag har inga plan på att stanna ända tills typ sista minuten. Nu har jag märkt att det är mindre action här i hallen nu, vilket känns gött. Men jag vill ändå, jag känner att jag vill åka hem. Så jag kommer inte stanna till sista minuten. Även om det var, kanske var planen från början. Jag vet inte om detta är ett bra ställe att filma på egentligen. Men jag får köra på detta, okej? Okay? Okej, så nu har jag filmat klart. Halen, klockan är... jag tror den... Vad var den? Kvart över 10. Jag är ganska hungrig. Jag ska dock ta på mig en av baddräkterna igen och bara ta några bilder till OnlyFans. Vad var det jag tänkte på mer? Jag kommer inte ihåg. Jo, att under videon så har jag liksom spontant hört något så här litet ljud från korridoren med typ några minuters mellanrum precis utanför min dörr. Så jag vet inte vad det är som händer. Nej, jag har pratat jättetyst under den halen alltså. Höj volymen på den videon säger jag bara. Nej, men det blir nästan lite löjligt jäkla hur jag typ får viska. Skitsamma. Men sen ska jag sätta mig och käka keson och dricka upp min mineralvatten. Jag ska nog blanda det med juicen. Jag har i botten av den där smoothieflaskan. Och sen så ska jag dra som sagt var. Varför säger jag det? Vi kan höras när jag checkar ut om runt typ 11 tiden. Så, nu är klockan... 10:59, 11 är den då, så utcheckningstiden är senast om en timme, men jag känner mig redo att gå. Ska vi ta en look här inne, jag har dragit för här nu, jag kan väl dra för här också. Och det var, jag vet inte, det kändes så gött att få liksom värsta bra dagsljus här inne. Det här hade ju varit så schysst ljus att filma halen egentligen, men som sagt var... jag litar inte på att folk inte skulle kunna se mig där nere, okej? Okay? Känns även konstigt att filma ner dit. Jag tänker att jag filmar lite. Jag ska dra upp här innan jag går härifrån så ni får en sista look. Men det känns lite konstigt att filma så här. Ja, i alla fall. Ja, vi tar en sista look genom hotellrummet här då. Jag har lämnat allting om någon skulle... någonting annat. Allt ligger här inne som det ska.
Oj, jag får fortfarande på med tofflorna, men jag ska inte ta mamma dem hem. Och den andra morgonrocken ligger kvar där. Så här. Och jag tog med mig tvålen. Okej, det här ser ganska äckligt. Kanske jag ska fixa det. Jag tog med tvålen. Och så tog jag med schampo och allting. För det är miniflaskor. Vad ska de göra med dem? Då får jag ta med mig hem. Jag använde padsen och så var det även en nagelfil där i. Och den har jag tagit med mig. För att vad ska de göra med den nagelfilen? Just det, de hade såna här små handdukar. Den här handduken använde jag för att tvätta rent badkaret. Kanske jag ska hänga den där istället. Och här har jag tagit bort mitt smink igår. Men hur de här var här. Det här tycker jag var skitschysst. En liten minihandduk i ansiktet. Nej, det tyckte jag var jättenice. Och glaserna är liksom... Alltså ser ni vad fina de är? Eller alltså, de är inte repiga. Det har varit man på i princip varenda annat Nordic Choice Hotel jag bott på. Så har glaserna varit lite repiga. Men här, härliga och fräscha glas. Me like. Älskade inte sminkljuset här inne och jag tycker det var jättedåligt. Men, ja det nämnde jag alla tidigare också, men typ när jag gjorde ögonbryn så ställde jag mig faktiskt här. För att här får man ju, även om jag inte vinklar upp så får man ju ändå liksom lite bättre dagsljus här. Absolut, jag hade kunnat dra med mig sminket till, vi säger vardagsrummet, alltså sovrummet där borta. Och sminka mig, men jag orkade inte det. Och här har vi, och ser ut där. Duschen, jag tog faktiskt ingen dusch utan, vad är det? Jag har ingen aning. Jag tog ingen dusch utan jag duschade i badkaret. Så. Och här lämnar jag detta. Det stod även att om man hade typ metallburkar eller glasflaskor så ville de att man skulle lämna det ute då de återvinner det. Alltså de här fläckarna märkte jag efter att jag hade käkat min mukbang igår. Var de där sedan tidigare? Jag har ingen aning. I alla fall så tycker jag de här morgondockarna var mycket bekvämare än på de andra hotellerna jag bott på. De kändes lite mindre i storleken, tyckte jag det kändes som. Ja, så här har jag lämnat det. Just det, de hade ju massa glas här. Jag vill bara kika här en gång till. Ja, nej men det är nice. Super random. Fick inte användning av skrivbordet. Drack aldrig någon kaffe, men jag använde en av skedarna till min keso. Ja, och så här har jag lämnat det här. Ja, de här ska ju egentligen vara på toan. Jag kan vara schysst och ställa tillbaka dem. Och jag har inte glömt någonting här. Nej. Super nice. Så någonting. Så. Men är jag nöjd? Jag är väldigt nöjd med det här hotellet. Det finns ingenting jag kan klaga på. Just by the way, när jag bodde på Comfort Hotel så sa jag typ att ja, det här ska jag lägga till. Alltså när de skickar mig ett mail när jag ska göra en review liksom. För att de hade inte gjort några förbättringar. På reviewen jag gav till dem första gången. Men jag fick aldrig något sånt mejl. Så de kanske bara gör det när man bor på ett nytt hotell. Eller så här. Jag tror det. För jag fick inget mejl om att jag skulle få recensera min upplevelse där senast. Men jag har en 100-lapp här. Och jag tycker definitivt att det här hotellet är värd 100-lappen. Jättesynd att jag inte känner mig bekväm att ta åt mig av denna utsikten mer. Men jag pallar inte. Att folk där ute kan se mig typ, I don't know. Men vad ska vi lägga den här? Jag funderar lite på den boken faktiskt. Känns väl inte som att någon skulle öppna den. Eller ska man typ lägga den under en kopp här och folk bara oj. Nej, det är för obvious. Vi vill inte ha det för obvious, okej. Okay. Eller typ när man öppnar den här luckan. Nej. Jag ska inte göra det för obvious. Vi tar den här. Vad detta nu är för något. Kolla någon här någonsin. Vad ska vi ta då? Okej, det är liksom lite konst här i typ. Ska vi ta någon inspirerande sida som jag tycker verkar lite... den här var nice, men jag tycker hon ser lite creepy ut där. Eller han. Oj, oj, oj. Nej, det här är inte jag. Kopp kaffe, nej. Nej. Nej, men...
det här är inte riktigt min typ av konst alltså. Oj, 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 kommer jag ens hitta något inspirerande här? Nej, men oj. Jag förstår detta, men jag är inte riktigt i den mörka perioden där jag blir inspirerad av detta. I'm sorry. Jag vet inte varför påminner mig detta typ om Silent Hill. Jag vet inte varför, jag aldrig ens spelat det spelet. Jag har bara sett när andra har spelat det. Jag får den typ mörka feelingen av detta. Ska man ta den typ? Okej, nu är vi typ från början. Jag vet inte fast, jag tyckte typ de här bilderna var jobbiga. Men vi kör på den här då. Den som jag bara, nej. Det var lite natur med, okej. Okay? Ja men, snälla rara. Stanna där i, tack. Så någonting. Bang, boom, bang. Vilket rum bor jag i? 99 bor jag i också. Rum 99. Panoramarummet. Så kanske man hittar 100 lapp där om inte städar antalen. Vilket är helt okej. För som sagt, jag tycker det har varit ett bra rum. Det känns väldigt bra städat. Me very happy. Okej, jag kan filma mig själv kanske när jag vinklar upp lite här. För jag ska ändå dra nu. Jag tänker att jag vill ta en film på utsikten den sista gången. Det spelar ingen roll. Lite va, men jag vågar inte gå runt med kameran, men det var så att filma. Här, men det är inte så schysst egentligen att filma ner på människorna där nere, för man ser supertydligt. Men vi ses när jag är hemma då. Klockan 11.42, jag är hemma. Jag orkar inte vinkla upp. Så gick Jason. Jag gick resan hem. Jo, det gick jättebra. Jag behövde knappt vänta på bussen. Den åkte raka vägen hem till mig, så det känns jättegött. Men så händer nu. Vi ska ta oss ut den här vloggen nu för att det kommer inte vara så mycket mer intressant som händer här hemma. För att jag ska sitta mest vid datan och klippa. Jag har så många videor att klippa. Jag ska faktiskt nu ner på mig de här kläderna som jag har haft på mig typ hela dagen igår och så idag. Så jag drar till affären och hämtar mitt paket, mina kafégardiner. Så ingenting viktigt så. Och det regnar inte nu heller. Så det är väl bra att passa på att gå nu utifrån att det började regna, för som sagt var tidigare i morse så såg jag att det regnade ute. Folk gick runt med paraplyer och så. Var det värt att komma iväg? Ja, det var värt att komma iväg tycker jag. Det känns som att, jag vet inte, det kändes som att när jag var på hotellet så kändes det på något sätt som att jag fortfarande var hemma. Jag tror detta är det första hotellet jag bor på. Nej, okej, posthotellet också faktiskt. För där har man ju ändå gått förbi ganska många gånger känner jag. Inte för att jag har gått förbi där så mycket det senaste. Alltså där vid Drottningtorget. Men definitivt det här hotellet med den utsikten över Kungsportsplatsen. Alltså jag åker förbi Kungsportsplatsen så många gånger. Eller ganska så regelbundet liksom varje månad. Jag åker förbi den när jag ska hämta och lämna Emilie till förskolan. Om vi åker till universitet så åker vi förbi Kungsportsplatsen. Och om man åker till Liseberg, nu är det stängt. Men när vi gjorde det så åkte man också förbi Kungsportsplatsen liksom. Så att det känns som en... Och plus att de har en bio där också. När jag och Emilie brukade gå på bio. Då gick vi ju liksom av på Kungsportsplatsen och gick till förbi hotellet liksom. Så att för mig, det känns liksom som ett vant ställe liksom. Det kändes på något sätt som att jag var hemma. Och plus att min buss går ända fram dit liksom. Nej, det känns som att jag redan var hemma på något sätt, okej? Men det var absolut mysigt och det var ett jätte... Jag tycker det var ett väldigt nice hotellrum. Och nej, jag är supernöjd med det och jag hade definitivt kunnat tänka mig att bo där igen. Möjligtvis att jag testar, för de har ett annat... Men de har typ 2 andra lyxiga hotellrum, tror jag. Det ena är typ i samma grad som detta hotellrummet, förutom att det är istället för att det är så här panorama så är det en balkong, tror jag. Och sen så har de ett annat lyxigt rum, fast det är lite mindre lyxigt. Jag tror det är lite mindre och sådär, men det har så här typ open bath, står det. Så jag antar att det är liksom ett badkar typ mitt i sovrummet, eller alltså typ i, ja, inte i badrummet då typ, jag vet inte. Jag hade kunnat tänka mig att testa det också.
Men ja, vi får se vad det blir att jag drar om 2 veckor förhoppningsvis. För det är ju typ min rutin och att jag åker iväg på någon liten mini-hotellsemester varannan vecka. Jag tror att coronarestriktionerna kommer ha lättats upp i Västra Götaland tills om 2 veckor. För jag för mig att de restriktionerna bara skulle gälla i 3 veckor har jag för mig. Och det har gått 2 veckor nu. Men who knows, alltså det är mycket möjligt att de... Alltså restriktionerna kommer att förlängas med tanke på, jag tror inte, har corona minskat här i Västra Götaland sedan vi börjar med de här restriktionerna? Jag vet inte, det kanske de har. Det vore ju jättebra det. Men om restriktionerna har lättats så finns det en stor chans till att jag åker någon annanstans i Sverige och bor på hotell. I så fall till ett ställe som inte har några restriktioner. För jag vill inte liksom komma dit och få med mig någonting hem. Alltså ju fel, men alltså, nej, man ska inte åka till de områdena känner jag just nu. Och, men om det är så att restriktionerna inte har lättats utan att de är kvar så kommer jag förmodligen att bo på något hotell i Göteborg. Möjligtvis att jag åker någonstans inom Västra Götalandsområdet. Men största sannolikheten i Göteborg. Jag har ju dock typ testat att bo på... de hotellen som har lite bättre hotellrum tror jag. Men ja, vi får se vad det blir, okej. Okay? Men hoppas att ni har tyckt att det har varit kul att följa mig under de här 2 dagarna. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Hoppas att ni fann den underhållande. För då får ni jättegärna klicka bilden symbolen. Och följ jättegärna mig på Instagram och TikTok. Heter samma sak där, Emsamas. Och prenumerera jättegärna på min kanal för att inte missa när jag laddar upp nya videoklipp. Ha det så bra, så ses vi nästa gång igen. Bye bye!